Hallå där. Nu kände jag en sån här lust igen att dela med mig av någonting. Det jag precis har fått uppleva är att jag har fått en tydlig vägledning av mitt högre själv. Om en problematik som jag har haft under lång tid, under hela mitt liv. Och det är min djupa prägling av att livet är en kamp. Kamp, kamp, kamp. Livet är någonting som man liksom måste kämpa sig till att få det man behöver. Man måste jobba hårt för allt man behöver. Ingenting kommer gratis. Så. Och jag har ju kommit till att känna att nej. Nu vill jag släppa taget om det här. Jag vill arbeta mig ur den här präglingen. Det har jag varit väl medveten om under en längre tid, och jag gör mina saker. Jag har olika tekniker som är otroligt gynnsamt och för mig i en djupare, jag skulle säga trygghet, lugn. Men det är ändå som att det liksom har funnits ett glapp mellan att det sker jobbiga situationer på utsidan som jag behöver ta itu med och handskas med. Och i mitt fall, i mitt liv just nu, så är det liksom de här tunga sakerna. Alltså de här överlevnadssituationerna, boende, ekonomi, ja sådana. Så, grundvalarna, eller vad det är, grundvalar heter det, ja. Grundstrukturer för att kunna känna att man kan komma till trygghet. Jag förstår ju varför det är så. För att jag vill också komma till en riktig sann trygghet. Inte beroende på hur jag har det på utsidan. Men den är tuff, den här utmaningen. Det ska jag säga. För att jag har ju också 2 hemmavarande barn som är med i det här. Och det gör ju saken än mycket mer smärtsamt på något sätt. Och lider. Men det jag ska komma till nu, det är vad som kom till mig i form av praktik och teknik för att nå det här som jag vet är det enda för det här. Och det är släppa taget och gå i tillit. Och det har jag som sagt jobbat mycket med på olika sätt. Men just det här som har fattats, det är liksom ändå det här att jag har en stark upplevelse när det händer olika saker som det nu gör väldigt, väldigt, väldigt mycket. Så har jag det här att okej, jag bara kör. Jag ringer det där samtalet så fort jag bara kan. Okej, nu är det kanske sent på eftermiddagen. Ja, men imorgon bitti. Jag skriver det i almanackan, så gör jag det så fort som möjligt. Bara för att då blir jag av med det. Då slipper jag tänka på det. Och ja, jag behöver inte lida utav det helt enkelt. Och så har jag gjort och så gör jag. Jobbiga saker ska man handskas med snabbt som bara ögat så att säga. För att kunna gå vidare och göra annat som man tycker är roligare. Men då det som kom till mig, det var att just den metoden är det som är kampen. För den metoden utgår ifrån rädsla. För att inte säga skräck. Helt enkelt är att saker och ting ordnar sig inte för mig om jag inte kämpar. Så det är överlevnadsstrategin, återigen, som slås på. Och så är jag där och så löser jag situationen, tycker jag då. Men det som händer då, det är att jag går in med min rädsla, med min frustrerade energi, och då ska lösa den här situationen. Och det som missas här då, vilket jag fick till mig, det är ju flödet. Att jag har en
stark längtan, önskan, intention att manifestera någonting annat i mitt liv än det som är just nu. Det behöver i jordlig bemärkelse få tid. Och få tid att liksom kunna flöda på i den form som är menat. När jag har gjort på så sätt som jag har gjort hittills är ju att jag går in och försöker kontrollera situationen. Och det är ju ett slags övergrepp mot det flödande. Det flödande energin som kommer att ge det som är menat. Det som går i linje med mitt högsta bästa. Så det jag fick till mig som teknik var i alla fall så här. Att vi säger jag skriver i almanackan så som jag gör idag. Det är söndag kväll, jag får panik över någonting och tänker fasen nu måste jag fixa det där. Jag skriver imorgon ska jag 9:00 direkt när det öppnar ska jag ringa dit och dit. Ja. Men det jag ska göra nu det är att måndagen kommer, klockan blir 9. Och jag gör det inte då. Utan jag flyttar fram den här saken. Jag flyttar fram min syssla så att säga. Mitt görande till om 2. Kanske till och med 3 dagar. Så att jag helt enkelt nu på måndag klockan 9 inte gör det jag tänkte jag ska göra. För att slippa känna det här ännu längre. Utan jag skriver i almanackan att om 2 eller 3 dagar på onsdag eller på torsdag så gör jag det här till en påminnelse om att jag ska göra det här. Den metoden fick jag till mig att det är en mycket, mycket gynnsam metod för att för mig, där jag står idag, göra en slags illusion för mig själv. En praktik i tillit. Det här är inte vad tillit är egentligen, men man behöver gå baby steps. Och det här är en metod. Att helt enkelt flytta fram det och det viktigaste av allt här. Jag skriver det almanackan 2-3 dagar framåt. Och där och då när jag har skrivit det så släpper jag det. Då släpper jag det. Precis på samma sätt som jag har gjort tidigare. Att då på söndag när jag har skrivit upp det att jag ska göra det på måndag morgon. Så har jag faktiskt släppt det. Det är därför jag skriver upp det så jag ska liksom sluta och älta det. För det var en metod som jag kom på för länge sedan. Att det är bra att skriva upp det så kan jag släppa det. Men nu i alla fall så gör jag samma sak. Men jag flyttar fram mitt görande. Och det som kom till mig det var just att då kommer jag kunna ge tid. Att annat kommer in. Och jag kommer på något sätt, jag vet ju inte. Men vad jag förstod av det jag fick till mig här, det är liksom att när då onsdagen eller torsdagen kommer, hur känner jag kring det här nu? Är det någonting annat som har kommit in? Som har löst det här på något sätt eller gjort att det blir en helt annan situation eller ja. En metod för att lära sig själv att ge tillit och ha tålamod. Det var det jag ville dela nu. Ljus och kärlek. Hej då. Förresten, tycker du att det här är någonting som tilltalar dig? Jag tar otroligt gärna emot kommentarer, tummen upp och allt det där. Som sagt, igen säger jag det. Ljus och kärlek. Hej då.